Nawasalimu mujina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Jag hilser dera i namnet våra frälse Jesus Kristus. Ni kweli Det är sant. tunakuya ili Mungu atubadilishe. Vi kom för att Gud ska förändra oss. Kama vile tunaweza kusikia nyimbo. Som vi har hört den sången. Mimi au mtu yoyote. Jag eller vem som helst. Hana uwezo wa kukubadilisha. Han kan inte förändra dig. Lakini Mungu wetu. Men Gud våra. Anaweza yote. Han klarar allt. Amen. Amen. Romana tunakuwa mbele zake leo. Det är därför vi kommer föran han idag. Ili atubadilishe. Så att han ska förändra oss. Tutasimama tuendelee na neno letu. Vi ska stå och fortsätta med ordet våras. Mutapokea salamu za ndugu Josue. Du kan ta emot hälsning från bron. Josue, pastor Josue wa Oslo. Pastor Joshua från Oslo. Aliniambia niwasalimu mujina la Yesu Kristo. Han sa till mig att jag skulle hälsa dera i namnet våra frälse Jesus Kristus. Na vile mtapokea salamu za Frère Jean. Och på samma måte där kan ta hälsning från Bror Jean. Wa Fredrikstad. Från Fredrikstad. Kama ikiwa ni mapenzi ya Mungu tutakuwa naye nästa vecka. Och visst är Guds vilja så kan vi vara med han nästa vecka. Atatutembelea kwengine mara siku ya dimanche tutakuwa Han ska besöka oss igen på söndag. Juma ijayo. Nästa söndag, nästa vecka. Ni kumkumbuka maombi. Må huska han i bön. Anawasalimu mujina la Yesu Kristo. Han hilset dera i namnet Jesus Kristus. Tutasoma maandiko. Vi ska läsa skrifter. Matendo ya Mitume. I Apostelns gärning. Matendo ya Mitume sura ya tatu. Apostelns gärning kapitel 2. Amen. Tutaanzia sura ya 4 mstari wa. Vi kan börja på vers 4. Kapitel 4. Sura ya 4 mstari wa 32. Kapitel 4 vers 32. Tutasoma tu kwa kukomboa wakati. Vi ska läsa för att bruka tiden våra gott. Tutasoma mstari mmoja tu. Vi ska läsa bara en vers. Juu hii tushasoma mara mingi. Fordi vi har läst detta många gånger. Abizeye bose bahuzaga umutima n'inama kandi nta n'umwe wagiraga ubwiko ku kintu ahubwo byose barabisangiraga. Alla de troende var ett i hjärta och sinne och sinn, och ingen regnat det de ägde som sitt eget. De hade allt fällas. Amen. Mutakatifu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Du som är ren Jesus Kristus. Magharibi ya leo watoto wako tunakuja tena mbele zako. Ikväll dina barn vi kommer föran dig. Ni kweli Yesu Kristo ulituokoa. Det är sant du har frälsat oss. Ni kweli uliacha heshima yako ukashuka hapa ulimwenguni. Det är sant du la din respekt och kom här till världen. Ili utukomboe Yesu Kristo. Så att du ska rädda oss Jesus Kristus. Kwa ukombozi wako tuko hapa mahali hapa. För dina frälsar så är vi här. Tukikuya kujitayarisha kurudi kwako kwa pili kutuchukua. Och kommer och förbereda oss till att du ska komma och hämta oss igen. Kama vile tunayua, tunaamini. Men som vi vet och tror. Utachukua mwenye kufanana nawe. Du ska hämta den som liknar på dig. Kwa maana ulitukufia ili tufanane nawe. För du dödade på korset för oss så att vi ska likna på dig. Tunakuomba Yesu Kristo magharibi ya leo. Vi ber dig Jesus Kristus ikväll. Hatujijue. Vi känner inte oss själv. Lakini wote tunatujua kuliko gisi tunajijua. Men det är du som känner oss mer än vi känner oss själv. Unajua venye tunapungukiwa kwa Yesu Kristo. Du vet vad vi manglar Jesus Kristus. Tunakuomba Yesu Kristo tuongezee. Vi ber att du ska ge oss mer. Ili tukuwe wa Kristo wenye kufika kiwango kamili. Så att vi ska vara de kristna som ska komma på ett mål. Neno lako lenye tunaweza kusoma. Ditt ord som vi har läst.
Tunakuomba Yesu Kristo, Vi roho ber yako dig- iongoze kila Vi kitu. ber dig Jesus Kristus att styra allt. Akili ya mwanadamu itie pembeni, Intelligensen till ett menneske bali sätter det på roho sida. yako ituongoze katika Så att yote. din ond ska styra oss i allt. Wagonjwa katikati yetu wapatie kupona mujina lako Yesu De Kristo. syke mellom oss kurera dem i ditt navn, Jesus Wadhaifu Kristus. uongezee nguvu mujina lako Yesu Kristo. De svake gi dem styrke i ditt navn, Jesus Tunakuomba Kristus. katika yote tukiamini ni mujina lako Yesu Kristo. Vi ber Amen. i allt och tror i ditt navn, Jesus Kristus. Amen. Waamini wote walikuwa pamoja Alle de troende var samman. na wakiwa katika roho moja. Och de var i ett hjärta. Tunaona ya kwamba Vi såg att hii upendo detta kärlighet, haiko upendo yenye balizaliwa nayo, det var inte kärlighet som de var fött med. haiko upendo yenye balitosha kubabu zao, Det var inte kärlighet som de fick från fäderna deras. bali ni upendo Men det var kärlighet yenye kupita som var större akili za mwanadamu. än intelligensen till ett människa. Eti walikuwa pamoja Att de var samman muroho moja. i en ond. Hakuna maskini mwenye alikuwa katikati yao. Det var ingen fattig som var mellan dem. Kini leo biko je na ndugu yako? Men idag, hvordan är det, mina bröder? Napenda ndugu yako Du liker din bror, akuwe maskini. han ska vara fattig. Mwenye uko naita ndugu yako Den du kallar din bror, unamtakia mabaya, du liker ikke de gode ting til han. hauyajua kinyu nani, Du vet ikke hva du tror på. hauyafahamu kinyu nami. Da har ikke du forstått hva du tror på. Mwenye alizaliwa mara ya pili Den som är född på nytt, anakuwaka na maisha tofauti, han har ett liv forskjellig fra andre. tofauti na maisha ya zamani, Forskjellig fra eldre liv. tofauti na maisha ya wengine watu. Forskjellig fra livet til alle andre. Hata mtu ataweza kuwa na tabia nzuri, Uansett om et menneske har en bra oppførsel na hayui Mungu. og ikke kjenner Gud, Tunawaonaka vi ser dem, iko na disipline mu maisha yake, de oppfører seg godt, na hayui Mungu. og de kjenner ikke Gud. Ule mtu Den personen, kama wewe hvis weye du mwenye kuyua Mungu som kjenner Gud, bakibatia pale, hvis de setter dere sammen, bataona wewe unamshindia kitu fulani. de kommer til å se at du er bedre enn han på noen ting. Kama uko mtoto wa Mungu Hvis du er barn til Gud, mwenye alizaliwa mara ya pili, som er født på nytt, hakuna kitu kenye det er ingenting kitaweza kulinganisha som kan sammenligne deg na vitu vya dunia. med tingene i verden. Maanake kenye kiko ndani mwako Det vil si at det som er inni deg, ni kikuu det er stor, kushindia kia dunia. det er større enn det som er i verden. Biblia iko nasema hivi hapa, Bibelen sier her eti batajulikana kwa matunda. at de skal bli kjent gjennom frukter. Mathayo sura ya 7 Matteus kapitel 7, mstari wa 13, vers 13.
Matayo sura ya 7 Matteus kapitel 7, mstari wa 13. vers 13. Munyure mu irembo rifunganye, Gå in genom den trange porten, kuko irembo ari rigari for vide är porten, n'inzira ijyana abantu kurimbuka ari nini, och bredde är vägen som förer till fartspelsen, kandi abayinyuramo ni benshi. och många är de som går in genom den. Ariko irembo rifunganye n'inzira ijya mu bugingo iraruhije, Men trange är den porten och smal är den vägen som förer till liv. kandi abayinyuramo ni bake. Och för de som finner den, Benye kupitia mwa ile njia dem som går genom den vägen, benye balichaguliwa. det är de som är valt. Haleluya. Amen. Benye balichaguliwa Det är de som är valt. njo benye bateza iweza, Det är de som kan klara den vägen. lakini bengine bote Men alla andra, hata bajifanye kuwa abo, oavsett de kan göra, oavsett vad de gör, lakini kumwisho vyataonekana tu. men till slut de ska bli sett. Lakini ule mtoto wa Mungu, Men den barn till Gud, mtoto wa Mungu wa kweli, den sanne barn till Gud, hata bikuwe namna gani, oavsett vad, yeye ni mteule. det är han som är Hakuna vald. nafasi yengine kwenye ataweza Det är enda, ingen plats han kan gå. kwa maana kenye kiko ndani Fordi mwake det som är inne i ham, haishi kwake tu, han lever inte bara på bali ham, anaishi kwa ajili men ya han Kristo. lever på grund av Kristus. Mstari wa 15. Vers 15. Mwirinde abahanuzi b'ibinyoma bazaho muri basa nk'intama, ariko imbere ari amasega aryana. Ta dere vare för de falske profeterna. De kommer till dere i sauham, men invändig är de glupske ulvar. Amen. Amen. Utaweza jifanya namna gani yoyote, Oavsett vad du gör, utaweza jifanya kama vile Mkristo, du kan göra dig själv som en kristen. Du kan, lakini kenye kiko ndani mwako men det som är inne i dig, kitakuonesha we ni nani. det ska visa vem du är. Kianda njo wanasemaka hivi, Ikirana de säger att kiuza umutima gisesekara ku munwa. Kenye kinajaa moyoni mwako njo kenye kiko natoka mu kinywa. det som är fyllt in i hjärtat ditt är det som kommer ut ur munnen. Tuko pamoja? Är vi samman? Utaweza jifanya Du kan göra dig själv jinsi unapenda som du vill ili uoneshe batu, för att visa folk. lakini Mungu Men Gud, hawezi mudanganya. du kan inte livet ham. Amen. Utaweza kuwa unaikala hapa Du kan sitta här unajifanya mtu mzuri, och göra dig själv till en väldigt bra person. unajifanya Mkristo, Och göra dig själv till att vara en kristen. unasema kwa lugha, Du kan snacka i flera språk. unatabiri, Du kan profetisera unaoneshwa, och visa unaimba kwa kiroho, och singa i unachezea ord Mungu, och dansa för Gud. lakini kenye kiko ndani mwako Men det som är inne i dig, njo kenye kitaonesha watu det är det som ska visa folk weye uko nani. vem du är. Tushuke kidogo, Vi kan gå lite längre ned. mstari wa 16. Vers 16. Hapa Yesu Kristo anasema hivi, Här Jesus Kristus säger att muzabamenyera ku mbuto zabo. Mbese hari abasoroma imizabibu ku mugenge cyangwa imbuto z'umutini ku gitovu? på fruktene skall dere känna dem. Plucker man
druer av tornbuskar eller fiken av tislar. Rudia ndani. På fruktene skal dere kjenne dem. Plukker man druer av tornebuskar eller fiken av tislar? Amina. Amen. Tutaenda mu Wafalme wa Pili Vi skal gå i Andre kongens bok, mstari wa 9. kapitel 9. Wafalme wa Pili sura ya 9. Andre kongens bok, kapitel 9, mstari wa 13. vers 30. Wafalme wa Pili, abami ba kabiri Andre kongens bok, sura ya 9 kapitel 9, mstari wa 13. vers 30. Yehu ageze i Yezebeli arabyumva, maze yisiga irangi mu maso, asokoza umusatsi, aherako arungurukira mu idirishya. Nu kom Jehu til Israel. Da Jezabel hørte det, sminket hun øynene, pyntet seg på hodet og kikket ut av vinduet. Wafalme wa kwanza Første kongens bok, mstari wa sura ya 16. vers kapitel 16. Wafalme wa kwanza Første kongens bok, sura ya 16 vers 16, mstari wa 29. vers 29. Mu mwaka wa 38 Asa umwami w'Abayuda ari ku ngoma, Ahabu mwene Omori yimye muri Isirayeli amara imyaka 22 ari ku ngoma ya Isirayeli, atuye i Samariya. Ariko Ahabu mwene Omori akora ibyangwa n'Uwiteka kurusha abamubanjirije bose. Nuko bimubereye bito kugendera mu byaha bya Yerobowamu mwene Nebati, ariyongeranya arongora Yezebeli umukobwa wa Etibari umwami w'Abasidoni, aragenda akorera Bali arayiramya. Amen. I det 38. år Asa var kongen i Juda, blei Ahab sønn av Omori kongen i Israel. Han registrerte over Israel i Samaria i 20 år. Ahab sønn av Omori gjorde det som var ondt i Herrens øyne mer enn noen annen før ham. Det var ikke nok det at han gjorde, det var samme synd som Jeroboam, Nabetes sønn. Han giftet seg med Jezabel, datter til Etabal, sidonæren konge, og begynte å dyrke Baal og tilba ham. Amen. Yezabeli mwenye tunaweza kusoma Jezabel som vi leste her, alizaliwa kama vile wengine. hun var født som de andre. Leo hii ukiita mtoto Yezabeli, I dag, hvis du kaller et barn Jezabel, batu watakushangala. folk kommer til å bli overrasket. Au tukamate mfano, Eller vi kan ta en eksempel. uite mtoto wako Hitler. Kalle ditt barn Hitler. Nadhani havitikiwa hata. Jeg tror ikke det er lov engang. Havitikiwe kuitwa Hitler. Det er ikke lov å kalle ditt barn Hitler. Huku biko veldig strenge sana ku majina ya watoto. Det er veldig strengt når det kommer til barnet sine navn. Ndugu mmoja mwenye alienda
alienda kubeba jina ya mtoto wake kwa guvernema, akamsambisha jina yalitosha wapi? Det var en bror som tog med navnet till barnet sina i regering. De spurte ham hvor de fick det navnet. Biko makini sana kwa majina. De är väldigt försiktiga med navnet. Lakini jina haiko njoo inageuza mtu. Men det är inte namn som förändrar ett menneske. Tabia njoo Det är inageuzaka uppförslar mtu. som förändrar ett menneske. Jezabel, alizaliwa kama vile bafie wengine, hon var född som de andra egentligen. akakomala kama vile watoto Hon wengine. växte upp som de andra barn. Inawezekana alikuwa anacheka mzuri, Det kan hända hon log väldigt bra. inawezekana alikuwa mtoto mdogo Det mzuri, kan hända hon var inawezekana väldigt... alikuwa anaheshimu wazazi. Det kan hända hon respekterade föräldrar. Lakini Men kenye mzazi anakufundisha det föräldrar lär dig, njoo kenye unakomalia kanda. det är det som du växer med. Biblia iko nasema hivi Bibeln säger att Mithali, i ordspråk, eti fundisha njia mtoto wako lär en väg till dina barn yenye anapasha tembele ndani, som de ska gå igenom, atazeeka akingali na itendelea och ndani. de blir gammal medan de är fortsatt på samma vägen. Amen. Amen. Jezabel Jezabel, alikomala na tabia mbaya hon växte upp med väldigt dålig uppförsel yenye alifundishwa na wazazi wake. som hon blev lärt av föräldrarna sina. Juu wazazi wake walikuwa naomba miungu, För de föräldrarna sina bad hawakuwa till na gudar. Mungu wa kweli, De hade inte sanna Gud. walikuwa naabudu Bali. Och de tillbad till Baal. Amen. Amen. Balikuwa naabudu Bali. De tillbad till Baal. Bali balikuwa naipamba pamba, De pyntat på Baal. banaipakala marangi De sminkat den ili ionekane mzuri, så att den ska se bra ut. lakini bile vyote Men allt det där, ni mbegu ya shetani. det är frö till Satan. Tukirudia bustani, tukirudia kumwanzo, När vi går tillbaka till första Kaini, begynnelsen. angalia mazabao Kaini yenye alijengea Mungu, Se på altar som Kain ilikuwa byggde till Gud. mazabao ya kutamanisha macho, Det var den som ilikuwa gjorde att mazabao ögonen var... safi Det var väldigt, yenye väldigt fint kutakata, altar som var väldigt ren. yenye najaa tu matunda, Som var fyllt av frukter. haleluya, yenye najaa tu matunda, Som var fyllt med vitu vya frukter. kuonekana mzuri. Tingen som såg bra ut. Vile vyote vinairudia kuzao wa nyoka. Allt det där går tillbaka till Kaini generation alikufa, till slange. Kain döde. haleluya, Kaini alikufa, Kain döde. lakini roho yenye ilikuwa namtumikisha Men ånden som brukte ham, ikingali hai. den är fortsatt i livet. Amen. Amen. Tusiende kule muzao wa nyoka, Vi tänker gå in i generation till juu slange. vitatukamatia muda. Fordi det ska ta tid. Lakini huyu Yezabeli Men hon, Jezabel, alikomala na tabia mbaya, hon växte upp med väldigt dålig uppförsel. juu hakukuwa na Mungu wa kweli. Fordi hon icke hade den sanna Nyumba ya Gud. baba yake haikuwa naabudu Mungu wa kweli. Huset faren hennes trodde icke på sanna Gud. Kenye alifundishwa Det hon blev ni lagd, kujipaka det var rangi, att pynta sig. ni kujipaka kucha, Det var att pynta naglarna. ni kushanje kulere nywele zake. Det var att ändra färg i håret. Hakukuwa mtu wa kwenda mafiga. Det var inte, hon var inte den person som skulle gå till köket. Juu zamani hawakuwa na mafiga sasa vile ya leo. Fordi för de hade inte samma köken som vi har idag. Mafiga yao ilikuwa natosha moshi, Deras köken hade rök.
Hakukuwa anaenda mafiga tena Hun gick aldrig på köken igen. asichafue nywele Så att hon icke ska skitten till håret. hakukuwa anasukula tena masahani Hon vaskar icke tallerkenen. aseme rangi zisitoke kumakucha. Fordi att neglarna ska miste farge. Lakini hakuzaliwa vile, Men hon blev icke født sånn. hakuzaliwa vile. Hon blev icke født sånn. Tabia mchafu njo zilimugeuza. Det är dålig uppförsel som förändrar henne. Haleluya. Amen. Juu hakukuwa na yua Mungu, Fordi hon kände icke Gud. alikuwa mpagani. Hon trodde icke. Hakukuwa na yua Mungu, Hon kände icke till Gud. alikuwa na yua Bali tu njo Mungu wake. Hon trodde bara att det var Baal som var Gud. Bali mwenye hasemaki, Baal som icke snackar. Bali mwenye haonaki, Baal som icke ser. Bali mwenye hatendaki hao asikiaki, Baal som icke gör något eller höra. njo ilikuwa Mungu wake. Det var det som var Guden hennes. Haleluya. Twende kwa upande mwingine. Vi kan gå på en annan sida. Mfalme wa Wayahudi Kungen till Juda, Ahab, Ahab. mjukuluza wa Dawidi. Den barnbarn till David. Dawidi alikuwa mtoto wa Mungu. David var barn till Gud. Dawidi alikuwa mtumishi wa Mungu. David var tjänaren till Gud. Dawidi alitumikia Mungu sana. David jobbat för Gud väldigt mycket. Haleluya. Amen. Mjukuluza wake Ahab Hans barnbarn Ahab, aliona tu ni mchezo tu. han såg det var bara tull. Ndugu yangu, dada yangu, Min bror och syster. mutajulikana kwa matunda yenu. Dera kommer att bli känt av deras frukter. Ahab alikuwa anaingia mkanisa, Ahab gick till kyrkan. alikuwa anaabudu Mungu. Hon bad till Gud. Tuko pamoja. Är vi samman? Alikuwa anaabudu Mungu, Hon tillbad till Gud. alikuwa anaimbia Mungu, Han sang till Gud. alikuwa anaomba Mungu, Han bad till Gud. lakini alikuwa anaomba Mungu, Men alikuwa anaabudu Mungu han tillbad till Gud muunafiki, i hyckleri. kujifanya kenye haikwakyo. Och gör det han är icke. Anavifanya ili apendeze baba yake, Han gör det för att afurahishe baba yake, han gjorde för att afurahishe mama barn ska vara yake, glad. afurahishe. Gör glad och gör glad. Lakini ndugu yangu, dada yangu, Men min bror och syster, kama uko hapa kwa visst kufurahisha du är batu, här för att göra andra kama glad. uko hapa kwa Visst kufurahisha du är mtu, här för att göra ett människa Mungu glad. anakuona Gud ser dig. na utajulikana tu kwa matendo, Och dera kommer att bli känt av utajulikana tu deras kwa gärningar. matunda. Du kommer att bli Hakuna känt av gisi. frukter. Det är ingen måte. Apla tre En äpple, i- trä itaweza äpple tosha matunda ya mapera, kan få itaweza tosha matunda ya frukter embe. bara eller mango. Kama ni muti ya embe, itatosha matunda ya embe. Visst det mangoträd, det kommer att få Kama mango. ni muti wa orange, itatosha matunda ya orange. Visst det apelsinträd, det kommer att få Kenye apelsin. kiko ndani mwako Det som är in i dig, njo kenye det är det kinakuoneshaka we uko som nani. visar vem du är. Biblia inasema hivi hapa, Bibeln säger eti havikumtosha kutembelea muzambi za baba yake att det var icke nog att gå au in i za benye balimtangulia kuwa synder mfalme wa Wayahudi, alla till dem som var för. akajiongezea akaenda kuoa Och han Jezabel. gjorde mer och giftet sig med Jezabel. Ilikuwa makosa nguvu sana, Det var stor ilikuwa faj. dhambi kubwa sana Det var stor synd Waisraeli kuoa mataifa ingine. till israeliterna och gifte sig med andra släkter. Mungu hakuwa nataka wachangamane na Gud. wengine mataifa. Gud ville icke att de skulle
blande sig sammen med Mungu andre. hataki uchangamano. Gud liker ikke blanding. Na njo vile biko leo, Og det ndugu yangu, dada sånn yangu. det i dag, min bror og søster. Mungu hataki uchangamano katikati yako na wapagano. Gud liker ikke blanding mellom deg og de som ikke tror. Bibliko nasema hivi, Bibelen sier at eti watu wawili to mennesker benye hawasikilizane som ikke forstår batatembea hverandre, pamoja namna gani? hvordan kan de gå sammen? Det går ikke. Det går ikke. Hvordan kan de gå sammen? Namna gani wanaweza kutembea pamoja? Biko na mål tofauti, De har en forskjellig mål. biko na lengo tofauti, De har forskjellig biko na njia mål. tofauti. De har forskjellig Umoja iko mål. nasema kile, Den andre sier mwingine dette, iko nasema kile. den andre sier Hakuna annet. gisi Det batembee er ingen, pamoja. det er ingen måte de kan gå Eti sammen. giza na nuru viteza ishi pamoja? At kan mørk og lys kan det leve sammen. Hadiwezekani. Det går ikke. Ndugu yangu, dada Min yangu, bror og søster, kama ulizaliwa mara ya hvis du er pili, født på nytt, batakutambua kwa de matunda, kommer til å kjenne deg ved frukten. batakutambua kwa vyenye viko na De kommer kutoka til å kjenne ndani. deg med av det som kommer ut av deg. Hatutahitaji siku ya hukumu, Vi trenger ikke domdagen. hatutahitaji siku ya hukumu aseme tukutambue kule. Vi kommer ikke til å trenge den Tutakutambua leo Vi kommer til å leo. kjenne deg i dag. Tuko pamoja, hakuna kuchangamana. Det er ingen blanding. Bilikuwa makosa sana, Det var en veldig stor na leo feil. hii Og i dag, bingali makosa. det er fortsatt feil. Alikuwa munafiki, Han var hykler. alikuwa munafiki, Han var hykleri. lakini wakati alikutana na Yezabeli, Men når han møtte Yezabeli akiona wanaume Jezabel, når han så alikuwa anajipodoa, mann, hun sminket seg. anajipakala Hun sminket seg marangi med masse farger kumdomo, på munnen. anajipakala Hun sminket seg marangi med farger kumakucha på neglene, ili akokote banaume. sånn at hun skal tiltrekke seg Ndugu mann. yangu, dada yangu, Min bror og søster, sisi tuko na neno vi har ord la kuturudisha mumwimerere mu som, asili ya som Mungu. setter oss tilbake til Gud. Haleluya, haleluya. Amen. Kama Mungu hakukumba na kitu fulani, Hvis Gud ikke skapte deg med biache noen vile, ting, la det være. njo vyenye vinampendeza. Det er det som han likte. Kama Mungu hakukupatia rangi kumdomo, Hvis Gud ikke ga deg noe farge acha på mdomo wako leppene, vile, la leppene dine njo vyenye vinampendeza. Det er det som han likte. Kwa kuwa benye banaheshimu Yesu Kristo, Fordi- benye balizaliwa mara ya pili, De som er født på nytt, habaishi kwa ajili yao, de lever ikke på grunn av dem. banaishi kwa ajili ya De Kristo. lever på grunn av Kristus. Ni baba yao kubwabo, De er dem for dem. baba yao kubwa Yesu. De er der for Vyote Jesus. vyenye wanatenda Alt de gjør, wanavitenda kwa ajili ya Yesu Kristo. de gjør det på grunn av Jesus Kristus. Ukijipagala rangi kumdomo, Hvis du sminker, hvis du we kama vile dada, Du som en søster, uko napendeza nani? Uko napakalia nani? hvem du smører det for. Mungu anakuona. Gud ser deg. Ukijipagala rangi kumakiki, Hvis du hvis du farger dine øyebryn, uko napakalia nani? hvem du farger dem for. Mungu anakuona. Gud ser deg. Ukikata makiki yako Hvis du klipper dine yenye øyebryn, Mungu alikuona, Som Gud- alikupatia, som Gud ga til deg, uko navifanya juu ya nini? hvorfor du gjør det? Kama unasema ya kwamba uko munjia ya kwenda Hvis kumbingu, du sier at du er på vei til himmelen, eti njia ya kwenda mbinguni at veien til ni himmelen, nyembamba, den er smal. benye kupita mwa ile De njia som går i den veien, ni wateule. det er de som er kalt. Amen. Haleluya, Amen.
Tutabayuia kwa matendo. Vi kommer inte att känna dem vid Tutabayuia kwa matunda. Vi kommer inte att känna dem vid frukter. Amen. Ndugu nataoa, Bror, du ska gifta dig. tutajua kenye kiko ndani mwako Vi kommer inte att veta vad som är inne i dig. tukiona mwenye unataoa. När vi ser den du ska gifta dig med. Haleluya. Amen. Tuko pamoja. Vi är samman. Batoto ya Mungu habapashe changamana na batoto ba dunia. Barn till Gud må icke blanda sig med Nuru na giza haviwezi tembea sawa lys sawa. och Haviwezi mörk tembea kan icke pamoja. gå samman. Tuko pamoja. Är vi samman? Ishi tu munafiki. Bara lev i hyckleri. Lakini siku ya mwisho inafika. Men sista dagen kommer. Iko karibu. Och den är Yesu här snart. Kristo iko karibu Jesus kukuja. Kristus kommer snart. Iko karibu sana. Han är väldigt nära. Iko karibu sana. Han är väldigt nära. Eti habikumutosha. Att det var icke nog. Akaenda oa Yezebel. Och han gick och gifte sig med Jezabel. Ndugu yangu, dada yangu, Min bror och syster. Mungu atakukimbia. Gud ska löpa ifrån dig. Amen. Amen. Mungu atakukimbia. Gud ska löpa ifrån dig. Mungu hauwezi muambatanisha Du kan icke sätta samman Gud na miungu. med gudar. Heshima yake hakuna mwingine mwenye anachangia nayo. Han delar icke ära med någon andra. Ni yake. Det är bara hans. Haleluya. Ni yake. Det är hans. Wakati unaleta kakitu pembeni, När du tar med en ting vid sidan av. mbele ya Mungu hakuna dhambi ndogo au kubwa. Föran Gud det är ingen stor synd eller liten. Tuko pamoja. Är vi samman? Tuko pamoja. Är vi samman? Wafalme wa kwanza sura ya 16 pale kwetu tulikuwa. Första Kungens bok kapitel 16 där vi var. Mstari wa 32. Vers 32. Aha. Yubakira Bali icyotero mu nzu ya Bali yari yubatse i Samariya. I det Baal-tempelet ett bygg han byggde i Samaria. Kandi yiremera Ashera, ndetse Ahabu uwo arusha abandi bami b'Abisirayeli bamubanjirije bose kurakaza Uwiteka Imana ya Isirayeli. Ahab lagade också Ashera stolpe och han fortsatte och gör Herren Israels Gud rasande. Amina. Amen. Hauwezi ambatanisha Mungu Du kan icke sätta samman Gud na miungu. med gudar. Kama unaleta giza, Visst du tar med mörk, anakukimbia. han löper ifrån dig. Haleluya. Amen. Wakati wa Noa, I Noas tid, Noa mu safina Noa i båten, alikuwa na njiwe au pijo. han hade due. Njiwa. Han hade due. Na alikuwa na kunguru. Och han hade kråka. Kama vile mnaya kunguru inakulaka vitu vyote. Som dera vet, kråka spiser allt möjligt. Lakini njiwa yo haikulaki kila kitu. Men
den spiser ikke alt. Na nilionaka njiwa Og jeg ser due, haichangamanaki den blander ikke seg na zingine mandege. med andre fugler. Njiwa Due zinatembeaka mbili mbili. det går 2 og 2. Tuko pamoja. Mbili mbili. 2 og 2. Hata ziko mukikundi kya njiwa nyingi, Uansett om de er med andre duer. lakini utaziona Men du kommer til å se dem makuple. når de er i par. Tuko pamoja. Makuple Par. zinatembea, unaona makuple, unaona hii ni familia fulani, Du ser par. Hii ni Dette familie er fulani. familie til den. hii ni familia Dette er fulani. familie til den. Tuko pamoja. Er vi sammen? Ziko natembea pamoja. De går sammen. Wakati Noa Når Noah alitaka kutambua ya kwamba mai inaisha mdunia, når han skulle vite om det var tomt om vann i verden, uzima ilisharudia, og livet hadde kommet tilbake, mara kwanza akatuma kunguru. første gangen han sendte ei kråke. Kunguru haikurudiaka. Kråken kom aldri tilbake. Juu kunguru haezi kosa chakula. Fordi kråke kan ikke leve uten mat. Den mangler aldri mat. Vyote inakulaka. Den spiser alt mulig. Akangoya. Han ventet Akangoya. og ventet. Haikurudiaka. Den kom aldri tilbake. Njo kwenye Det er der unaonaka ndugu du ser en bror. na mwacha Mungu atamgeuza tu. Du sier Gud skal forandre ham. Unangoya. Du venter. Du Unamwombea. ber til ham. Unafunga. Du faster for ham. Ni kunguru. Han er kråke. Wewe Mungu atakubariki. Aldri. Teza kuko hapa Du kan være her, na uko kunguru. og du er kråke. Juu kunguru Fordi kråke, ilikuwa msafina, den var i båt. lakini Men utajulikana du kommer til å bli kwa vist matunda. av dine frukter. Aliacha kunguru, Han la kråken. haikurudiaka. Den kom aldri tilbake. Na we mudunia Og du også i verden. unakuwa kukwai. Hvordan er du? Haleluya. Amen. Wakati alituma njiwa Når han sendte due, ikakosa pa kukanyaga, den fant ikke en plass å stå. ikakosa vya kukula. Den fant ikke mat. Haleluya. Petro kuambia Yesu Kristo, Peter sa til Jesus Kristus, tutakutoka eko namna gani? hvordan kan vi Mbona få wengi uko den? na maneno ya uzima? Det er du som har livets ord. Haleluya. Amen. Tutatoka kwa Yesu Kristo namna gani? Hvordan kan du gå ifra Gud, Jesus Mbona wengi uko Kristus? na maneno ya uzima? Det er han som har livets ord. Kama unamtokeko, Hvis du går fra ham, hauko wake. du er ikke hans. Amen. Amen. Petro njuko nasema hivi, Det er Peter som sier at balitoka ndani mwetu de gikk fra oss juu hawakuwa wetu, fordi de var ikke enige. lakini wangekuwa wetu Hvis de var våre, bangebaki ndani mwetu. de hadde blitt inni oss. Haleluya.
Njiwa zinatembeaka mukuple Djur går i par. mbili, Tu. mbili, hazitembeaki De tatu, går icke 3 och 3. mbili. Tu och tu. Hata zinakusanyikia fasi Oavsett moya, om de möter en plats. hata tunakusanyika Oavsett hapa, om vi möter kila mtu var anapasha enkel kuwa na person maisha yake ya ha kipekee. sitt eget Egen liv med Jesus. Haleluya. Amen. Hata tunakulia fasi moya, Oavsett om vi tunachangia går på samma fasi plats, moya, vi delar på en plats. unapaswa utoke hapo Du må unasema gå hivi, härifrån. Mungu alisema Gud nami, sa snacket med mig. Mungu aliongea nami. Gud snacket med mig. Mimi nakula Yeah. ninamaliza kukula, Jag är färdig att spisa. lakini wewe Men du unakuwa hapa kukulia wengine. Du kommer här för att spisa för andra. Fika kunyumba När du kommer där labda hemma, shuta na vidole. du Haukusikia på venye andra. neno lisema, Du har haukusikia hört, venye neno har du lisema. hört det ordet sa? Har du hört det ordet sa? Uko asikililia wengine, Du hör för de andra. byako biko wapi? Kur är dina. Mungu awabariki Gud välsigne mu dera. jina la Yesu Kristo. Jesus Kristus sitt namn. Tunamaliza, Vi är färdiga. tutaendelea siku ya Dimashi, Vi kan fortsätta på söndag. tutasimama. Vi kan stå. Bwana wangu usinipitie, shida zangu ni nyingi sana, Mungu wangu na shetani wewe Bwana wangu Yesu, minalia usinipite nimechoka, kwa sababu ya Mtakatifu Mwokozi wetu Yesu Kristo, Du som är ren, Mungu Jesus uliye Kristus. juu, Gud som är i himmelen. watoto yako tunakuja tena mbele zako, Dina barn, vi kommer föran tumeweza dig. kusikia neno lako, Vi är färdiga att höra på ditt ord. hatutaweza chochote bila Vi wewe. klarar ingenting utan dig. Utuwezeshe Mwokozi wetu Yesu Kristo, Hjälp oss, Jesus kwa Kristus. maana Yesu Kristo, Fordi muda Jesus wako Kristus- unakaribia sana, Din tid kom är kuja snar. kwako kuko karibu sana. Du är när till att komma. Tunakuomba Yesu Kristo, Vi ber dig, Jesus Kristus, utuongezee, och ge oss mer. utuongezee Ge oss mer. hekima katika yote, Mer. utuongezee kujilinda, Ge oss mer och bli utuongezee perfekt. kutembea mneno lako, Ge oss mer och gå utuongezee i Yesu ditt ord. Kristo Ge- kutofanana na dunia. Ge oss mer och icke längre på Utuwezeshe världen. Yesu Kristo, Hjälp oss, Jesus uwezeshe Kristus. ndugu, Hjälp bror. uwezeshe dada, Hjälp syster. ili atoke Så att mudunia, han ska gå från ili världen. atoke Så att de ska mudunia, gå från ili världen. atoke mambo Så ya att de ska gå dunia, från tingen i världen. akutafute wewe, Och finna dig, ingali Jesus. vinawezekana, Det är kwa fortsatt maana kuko möjligt. siku För det är ili en dag utafunga mulango, du ska stänga kuko dörren. siku Det är en dag utamaliza du kazi ska yako, bli färdig kwa med maana ditt wengi ulianza jobb. Det är kazi du som na startar wengi jobben och det är utaimaliza. du som ska avsluta Tunakuomba jobben. Yesu Kristo, Vi ber dig, Jesus utuwezeshe, hjälp oss. ututoshe mambo Få yote oss allt yenye utav allting yenye kukufuru, som utoshe gör mambo att- yote yenye få kukusaliti, allting som bali Yesu Kristo sviktar dig. tuishi Så neno, att vi ska tusikuwe leva i ord, Wakristo wa Jesus. majina Så tu, vi ska bali icke tukuwe vara na kristen tukuwe bara på watoto namn, wako men vara wenye dina kukuwa barn na matunda som yako. har dina frukter. Oh, asante Yesu Kristo, Vi tackar dig, Jesus asante kwa Kristus. magharibi ya leo, Vi tackar för asante ikväll. kwa yote Yesu Vi tackar Kristo, för allt, Jesus wenye Kristus. hawakuwezesha kufika De hapa, som icke fick baraka yenye möjligheten att tunatosha komma, hapa, den välsignelse nawe som iwafikie vi får Yesu härifrån, de ska få Oh, det också. tunakuomba kwa yote, Vi ber i allt tukiamini, och tror. usindikize kila mmoja wetu, Gå med utulinde allesammans. mwa hii dunia chafu, Pass på oss i denna skitna tunatarudia världen. ndani, Och den utulinde, världen vi ska gå från i den. Pass tuwezeshe på oss kila och hjälp mmoja oss wetu alla av oss alinde
lango lake. sånn at alle skal passe på sine Tunakuomba katika löften. yote Vi ber i mu allt jina lako Yesu i ditt Kristo. namn Jesus Kristus. Amen. Amen. Mungu awabariki. Gud välsigne dera. Amani ya Mwokozi wetu Yesu Kristo Guds ndani ya kila mmoja fred kan wetu. gå med allesamman. Tena Mungu awabariki Och Gud välsigne dera kwa kufuata för att följa med. kwa kufuata juu tungekusanyika jana Vi har följt, vi Lakini- hade samlat oss igår. watoto wa Mungu, Man barn till Gud, waaskari wa Mungu soldaterna till Gud. wanakuwa wiko tayari kila wakati, De är alltid klara. babiteguye De är alltid klara. hata vikuwe namna gani, Uansett hata vad. shetani atupiganishe namna Uansett om gani. Satan kämpar mot oss. Na ni ile sasa vinapaswa vitupatie na na hitaji Det är oss som må ge oss en Kusudi. önske. siku moja Så att en dag tusiongozwe na mtu, vi icke ska bli styrt av ett människa. bali Men venye tulitayarisha det som vi har förberett. au venye Mungu alitupatia tutayarishe Det masiku ya kukusanyika, alla det som Gud har förberett för oss dagen till att samlas tuvifuatilie. ska följas. Banyumbani mushasikia, De som är hemma har hört. venye aviko banyumbani hawatasikia. De som är Sa- icke Mungu hemma. awabariki. Gud välsigne dera. Amani ya Mwokozi Yesu Kristo inakie Guds mmoja fred wetu. kan gå med alla våra.